Så, då kör vi in försnack här i vår studio, Anders. Ja. Ja, nu kör vi. Vi sitter på fina barstolar, dagen till ära. Inköpte IKEA i Paris. Ja. Känns det bra, alla är lika långa. Bara en sån sak. Superhäftig arena såklart, Stade de France. Första gången Zlatan kommer att spela här inne. Det är supportrar här än, men det kommer. Så, här ser det ut. Nu kör vi. Ett resultat. Resultat, jag brukar säga 12-10. Eller vad vill du ha för resultat? Eller för gissning på matchen? 3-1 Paris. Och jag säger 2-1, säger jag.